18-årige Paolo O'Neill sköts till döds av polis i USA eftersom de trodde att han sköt mot dem. Polisen i Chicago släppte under fredagen 9 filmer från händelsen som visar hur polisen upprepade gånger skjuter mot en stulen bil när den kör ifrån dem i hög hastighet genom ett bostadsområde. Den unge O'Neill krockar med en polisbil, lämnar platsen och springer in på en tomt. Samtidigt skjuter polisen upprepade gånger mot honom, rapporterar flera internationella medier. Nästa filmsekvens visar hur O'Neill ligger med ansiktet neråt på marken. Hans t-shirt är genomblöt av blod. Ingen av de 9 filmerna visar däremot hela händelseförloppet, det ögonblick då Paolo O'Neill blir skjuten i ryggen. I filmen uttrycker en polisman sin ilska när han anklagar den misstänkta biltjuven. Han sköt mot oss också, eller hur, säger han. Men något vapen som Paolo O'Neill enligt polisen sköt med har inte hittats. Den polisman som sköt mot O'Neill säger sig alltså tro att han blev beskjuten, vilket var anledningen till att han sköt mot 18-åringen 3-5 gånger. Att själva dödsögonblicket inte filmades beror enligt polisen på att kroppskameran inte fungerade. Men polismannen tros däremot ha försökt stänga av sin kamera strax efter skjutningen när han i själva verket satte på den. De 3 polismän som varit inblandade i händelseförloppet har nu tagits ur tjänst.